Våra barn växer upp i en helt annan samtid än vad jag och mannen gjorde i alla fall. Idag finns det porr på internet. Vi fick leta i skogen. Telefon, så här uppringt modem. Är det någon som har walked in om sina, på sina föräldrar? Alltså... Ja, det har jag några kompisar som har gjort. Det har jag. Ja. Är de traumatiserade? De har typ kommit in i rummet. Och så, så här. Nej, men mina kompisar, det har väl varit så här, typ stänga dörren och springa ut fort som fan och låtsas som att det aldrig har hänt. Typ. Men vad pratar man om vid matbordet? Bara, hej, hej. Ja. Så många yngre har mycket frågor. Mycket så här. De kollar bara, jag kollar på Paradise Hotel, de gjorde så här. Men vad är det egentligen? Jag hade en kompis som hade en tonårs storebrorsa. Och han hade lite så här porrtidningar under sin säng. Så då kunde vi så här, när vi var typ 11-12 år, gå in dit och titta på det och fixa ihjäl oss. För den sexualundervisning som var i skolan var ju ganska så här, jag hejade på en kondom på en träpinne. Mm.